Je vous voyez, Android son phone f of x, elle est quand même 3x minus 1. Aïe, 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 aïe. Ok. F of x, elle est quand même parenthèse x minus 3o, et c'est parenthèse x minus o. Arrête, minsta värde. Visa att detta minsta värde är negativ a upphöjt 2. Det betyder att om jag har så, det här är det vi pratar om. Det är kanske det är inte så bra förklaring. Men vi pratar om där. Och vi vet att det minsta värde hittar vi även symmetrilinjen. Så kan vi väl använda med den, börja med den. Så om vi har x minus 3a. Multiplicerar med x minus a. Det finns två sätt att lika med 0. Om vi gör det så att det blir 0 ställe vi pratar om. Det finns två sätt att göra. Vi kan göra så att x minus 3a är lika med 0. Så har vi, där vi båda led med 3a, så har vi x sub 1 är lika med 3a. Och den andra är x minus a är lika med 0. Och där vi båda led med a, så får vi x är lika med a. Symmetrilinje hittar vi genom att addera båda nollställen. Och sen dividera med 2, därför det måste vara emellan. Så vi har 4a dividerat med 2 är 4a dividerat med 2 är 2a. Det är vår symmetrilinje. När vi vet symmetrilinje, vi kan hitta minsta värde. Så har vi 2a minus 3a duplicerar med 2a minus a. Så har vi negativ a multiplicerar med den här är a. Så har vi negativ a upphöjt till 2. Det har vi visat redan. Det finns ett annan metod som kanske några av er har tänkt att göra från början. Som jag tänker kanske på det här sättet då. Tar vi den. Så. Annan metod. Så säger vi så här. X minus 3a. Multiplicerar med x minus a. Är lika med 0. Om jag multiplicerar in den. Så x upphöjt till 2. Minus ax. Och sen. Minus 3ax. Och sen adderar med 3a upphöjt till 2 är lika med 0. Här har vi x upphöjt till 2 minus 4ax plus 3a upphöjt till 2 är lika med 0. Den här är vi intresserade. Det här är vårt p. Så har vi symmetrilinjen är negativ 4a dividerat med 2. Alltså PQ-formel. I PQ-formel vi har den första. Vi har den första. I PQ-formel ser vi så här. X är lika med negativ pi dividerat med 2 plus minus och sen roten ur. Den här är den symmetrilinje som jag har använt här nu. Så har jag positiv 2a som vi har fått det redan där. Så om ni har fått samma, det är ingen betydelse. Ni får visa på ett eller annat sätt.